Programmet presenteras i samarbete med Självfallets salonger, Norrstrand i Karlstad. Naturrum i Marbergsskogen. Hur länge har det funnits? Ja, det har funnits sedan 2002. Mm. Och vad är det för någonting? Det är en plats där man kan få lära sig om naturen. Det är en basutställning, en film som rullar och går. Sen har vi tillfälliga utställningar. Och sen är det även att det är verksamhet i naturrum. Så det är programsatt aktiviteter. Mm. Och varför finns det? Är det för att utbilda och... Ja, det är för att inspirera människor att komma ut i naturen och lära ut lite om. Och just vårt naturrum i Naturen Värmland, det handlar mycket om vardagsnatur här. Om den svenska, värmländska naturen som finns utanför knuten. Mm. Exempel, vad har ni? Ja, vi har fågelhyllor där man kan få kika på fåglar som finns utanför. Och så kan man se dem på, som en modell inne, så man trycker på en knapp och hör hur de låter så. Kanske går lite lättare om man vill lära sig lite om de vanliga fåglarna utanför. Några nyheter för i årets sommarsäsong? Ja, vi gjorde en stor omarbetning nu i vinter i hela basutställningen. Och där är bland annat fågelhyllorna en nyhet. Årstidsväggen är en nyhet också. Så har vi en tillfällig utställning nu också. Vi har alltid tillfälliga utställningar på gång. Och just nu i sommar är den med fotografen Emil Jonsson som visas. Mm. Och nu är det ju jättefint väder. Vi är ju inomhus här nu, men ni har lite aktiviteter utomhus också nu. Ja, det finns att göra. Vi har varje dag en tipspromenad man kan gå i den här fina skogen utanför. Sen finns det programsatt naturvandringar och under sommaren sen så är det hova små kryp och man kan gå på smådjurssafari och lite sådana roliga saker utomhus. Vad tycker besökarna? Kommer de att prata med dig och säga, vad säger de? Ja, många undrar vad det är för svart fågel som simmar i vattnet här utanför med vit näbb. Det är en vanlig fågel. Och vad är det för något då? Ja, det är sothönan. Ja, en vanlig fin fågel som finns här. Ja, det finns en hel del olika arter här ute i viken. Ja, det finns en hel del att kika på. Mm. Det gör det. Skäggdoppingen och gräsänder och knipor och varje. Skrattmåsar. Vi har också en fin karta över Värmland där man kan med en magisk pekpenna trycka på olika punkter och få se fina tips om fina naturreservat som man kan göra utflykt till i hela Värmland. Så peka på punkter och så får man se en bild och lite information om ett drygt 20-tal såna riktiga pärlor som finns ute och väntar på att man ska komma och besöka. Och sen att man kommer ut på Spångarna och så utanför det här också. Jättefin naturstig som finns ut i naturområdena i Marbergsskogen. Det är så många delar här. Mm. Och hos er kan man spendera ganska mycket tid för ni har kafé och allting här. Ja, det finns kafé också. Och det är som sagt tillfälliga utställningen och filmen och informationshörna. Så det finns. Och man kan sitta ute på bryggan och äta sin bulle, dricka kaffe och titta på fåglarna samtidigt. Härligt så här när det är så fint väder. Mm, det är härligt när det är fint väder. Sen är det väldigt fint, härligt när det är busväder för då kan man sitta inne och titta på det stormiga vädret. Så det är fint alla dagar. Ja, för ni har, det är ju fönster runt om hela byggnaden i stort sett. Ja, det är man är verkligen ett med naturen här och ser vad som händer utanför. Och det är ju öppet alla dagar så att det är alla väder är det fint att vara här. Hela året runt? Året om, alla dagar.
Vad tycker du om naturrum i Majbergsskogen? Brukar du vara här? Ja. När brukar du vara här då? När jag är hos mormor. Ja, det stämmer bra det. Nästan jämt när, när du är hos mig så åker vi hit. Vad tycker du om att titta på här då? Jag tycker om att leka med båten. Jag såg att du tittade på gäddan där också, matade gäddan. Vad gör den då? Den säger jam, jam och blä. När den får rätt mat eller fel mat? Ja. Det är kul. Lär du dig någonting då om djuren här? Ja. Vad har du lärt dig idag? Jag har lärt mig hur de fiskarna låter. Du vill lära oss skrattmås? Ja. Fast hon döpte den till grälmås. Aha. Ja. För den lät inte så glad. Nej. Och sen har du kikat ut här. Vad såg du där ute? Där såg jag träd. Inga fåglar eller djur? Nej, bara träd. Men fisken? Ja, fisken också. Ja. Men den såg inte mormor. Nej, jag såg inte den. Nej. Men du var snabb. Ja. Ja. Har ni fikat och så? Det finns ju kafé här också. Ja, vi har käkat glass. Jajamän, kaffe och glass. Vad tycker du om naturrum? Kul. Vad är det bästa här då? Naturrum. Vad har du gjort? Titta på fiskar. Titta på en bäver. Och jag vet inte mer. Har du lärt dig någonting? Mm. Vad har du lärt dig? Vad såna fiskar äter. Gäddor. Mm. Vad äter de för något? Vad gillar de? Ankor. Fiskar. Ja, ankor, det visste inte jag. Och insekter. Brukar du vara här? Ja. Du bor här i Karlstad, eller? Ja. Du är här ofta, kanske? Mm. Programmet presenteras i samarbete med Självfallets salonger, Norsand i Karlstad.